Jag ser för jävligt. Jag vet. Jag har en blåtira. Blå klocka, kalla vad du vill. Jag skulle kittla min 14-åring igår. Och då råkar han skalla sin mor. Så här är det. Så här kommer jag se ut nu i några klipp framöver. Så. Men nu skiter vi i den blå klockan. Och går till en annan liten blomma som heter ramslök igen. Jag älskar ju denna. Nu ska vi alltså koka musslor med ramslök. Vi ska göra dem med tunt skivad citron. Vi ska inte ha i någon vätska, alltså inget vin, inget vatten. För att komprimera, att göra liksom musselbuljongen ännu godare. Jag har en torr bit bröd som jag kommer skära upp. Och i slutet när musslorna är klara, då kommer jag att ta i brödet, för då kommer det att suga åt sig den här musselsaften. Fattar ni? Ja. Så, här har vi ramslöken. Nu kör jag bara till skälkarna. Och så ska jag ha bladen i senare. Var tog du vägen? Det är bladen senare när musslorna är färdiga. Vi har två stycken vitlöksklyftor. Och grejen här med ramslök, det är ju liksom alla er som inte tål vitlök. Ja, men ni kan dra i er ramslök. Men jag har ju liksom en vitlöksdoft. Tunt skivad citron. Vad som händer här nu är att vi ska skiva den så tunt som man bara kan. Och sen ska vi fräsa ner den. Fräsa den med ramslöken och vitlöken. Sen ska vi tillsätta musslorna. Och då kommer citronen bli så där, alltså mjuk. Och det här blir så gott. Och man äter liksom citronen med skal och alltihopa. Så köp liksom en bra ekologisk citron. Med skalen. Här ser ni, de har vätskat ur sig. Vi har musslorna. Jag hinner inte prata med. Grejen är här, vi vänder runt dem. Blå musslor, vi måste äta mer musslor. Vi tar på lock. Och nu kan jag prata. För nu slänger jag alla musslorna i den. Alltså när ni köper musslor i butiken. Ja, nu skulle jag kanske visa det. De ska kunna stänga sig. Alltså är de öppna så knackar ni dem mot ett lock och med ett litet press, en liten hjälp, så ska de stänga sig. De ska inte vara söndriga. Det är egentligen de två grejerna. Musslor är billig mat. Det är framtidens mat skulle jag vilja säga. Full patte på den här spisen, eller vilken spis nu än man har. Och sen så startar ni dem. Starta runt dem. Och det är så många, man häller i alldeles mycket vatten. Ja, men gör man soppa är det en annan sak. Nu ska vi bara ha bra blåmusslor. Den saften som kommer ur musslorna, den är... Alltså, det är tomatisande godaste som finns. Nu är de soppa. 3 minuter cirka. Kolla nu här. Nu är detta väldigt, väldigt fina musslor. Och det är helt vilken musla ni köper i butik. Nu tar vi brödet som är utav det torra laget. Vi tar i ramslöksbladen och vi vänder runt det. Det här torra brödet kommer ni suga åt sig utan den här fantastiska juicen som är. Och här ser ni citronerna också. Det här är så jävla snyggt och gott. Vet du vad? Jag lägger inte upp det på fat. Jag serverar den direkt i grytan. Vad gör du? Jag har precis kokat musslor. Ni fattar inte hur gott detta är. Det är juicen som är där nere. Alltså snälla, smörj in mig i den. Benny. Ska du inte göra den? Den är så jävla god. Vad är så gott? Har du ätit upp allt det? Ramslöken, bara tunn skivad citron. Mm.